rena mo. King. Det kan hända att ni inte går att få till Lumia alls. Okej, vem av er har Lumia? Ja, båda, men du har två mobiler. Du har Sony och Samsung, så till dem båda får vi. Så två personer? Jo, min nya är Sony och sen har jag Samsung. Mm. Mm. Vi får väl kanske Samsungs. Men... Nå då, det är helt... Nå två är det redan. Ja, det skulle jag fått här. Mm.